Då kör vi 1, 2, 3. Och så tittar du på mig. Exakt samma sak igen. Du tittar med dem. Ja. Så. Nej. Du är på väg. Nej, du är inte på väg. Ja. Är alla med? Är ljud klart? Ja. Är ni där borta klara? Ja. Så prövar vi en gång till. Varsågoda. Ja, då kör vi. Nej, det gör vi inte alls. Förlåt. Nu kör vi. Börjar vi filma nu istället? Elin. Här har vi ingen rot. Det kommer väldigt kul att lyssna på det här. Jag är ljudet. Det är jag som är ljudet. Spring, Johan. Spring. Du får inte släppa. Jag ligger i en random sko. Min sko. Det var därför jag släppte. Aha, varsågod. Det var därför. Okej. Okay. Spring, Johan. Oj. Det där är min sko. Tjuhosan, ja. Jag ska hjälpa dig. Bra. Ge honom en kram. Nej! Så. Oh! Vilken snygging. Ja. Det är mig. Olig. Oj. Hallå. Nummer 1. 2.0. 2.0. Så är jag. Ja, okej. Okay. Ja, när ni är klara. Bra, då kör vi det på riktigt den här gången. Det är som ett helt mål. Ja, jag ser ju det precis här bak. Ni är alla jätteduktiga. Ja, och jag är väldigt glad att ni finns.